én bezo zbrojke vege, da smo jih posjetili tak. Du kan se dem på tredje plats. Jaha, ja. Ja, tryck Butterwick som är som är tätan. Då ska vi se, här kommer det Lukas Hedlund mot Jonas Eriksson. Fyra så har vi då Lukas Hedlund, men då ska vi se längst fram då. Ja, då har vi Patrik Wikström. Ja, ska vi se Lukas Hedlund här kommer från alternativspår och går upp på en andra plats. Att göra. Här inleder damen tredje plats för gruppen andra plats. Och vad skulle vi med etta där att göra? Ja, ja, vinner djur i alla fall förresten. På en andra plats brukar se en lugn.